Christian Kouakou, det blir en seger för AIK mot Öster med 2-1. Vad kan du säga om matchen? Skön seger. Efterlängtad seger också. Skönt för laget och för alla fans att vi äntligen får en seger. Så det var liksom skönt. Hur har den här tiden varit? AIK har tagit väldigt få tre poängar faktiskt de senaste månaderna. Såklart, det har inte varit kul att inte få någon poäng eller tre poäng. Men samtidigt känner jag ändå att vi har haft spel och liksom glädjen i laget och det var inte så farligt som folk tycker och tror liksom. Vi har ändå mött två bra lag och det är två stora matcher också där det kan hända vad som helst. Så stor grej av det tycker jag att det ska vara, utan man ska se det positivt. Det var två stora matcher och gjorde det bästa. Tyckte du om AIKs insats idag? Förtjänade vi seger? Ja, det tycker jag. Det var lite sist där i första och så, men vi snackade om innan att vi inte ska försöka göra det så svårt. Visst, vi är bra fotbollsspel och kan spela kort, men ska vi spela lite mer rakt idag och spela lite, inte så mycket på chans och liksom vinna matchen bara. Det var det viktigaste och det var det vi gjorde idag. Och för din egen del får dryga 30 minuter, hur tycker du gick? Jo, jag tycker det gick bra. Det var svårt läge att komma in i. 1-1, ska bidra med offensiven, hålla i bollen liksom och göra det lätt för medspelarna, rörelse och liksom göra det jag är bra på. Liksom hjälpa laget också och inte bara tänka på att jag ska göra mål, utan göra det som var bäst för laget just där och då. Det var det jag försökte göra, hålla i bollen och spela och kämpa liksom. Och Christian, det är en lite annorlunda konkurrenssituation just nu i AIK än det varit tidigare och faktiskt blivit en del speltid för dig. Hur känner du att året har varit för dig den här säsongen? Nej, det har varit bra, förutom i början på vårsäsongen. Trist att jag inte fick spela så mycket i Mjällby, men jag lärde mig ändå att bli starkare. Kom tillbaka och fantastiska lagkamrater som hjälper mig med allting. Och det var liksom inga problem att komma in i laget och samma kämpat och stöttat laget. Och det har liksom inte varit några problem, så jag är bara glad.